och välkomna till Vetenskap och folkbildnings panelsamtal, media och Estonia-katastrofen. Nu tror jag vi har en rimlig ljudnivå. Ja, bra. Ja, välkomna ni som är här och ni som tittar på livestreamen eller ni som ser i efterhand på vår YouTube-kanal. Och vilka har vi här då? Vi har Mattias Göransson, du är journalist, du är ansvarig utgivare och chefredaktör för magasinet Filter. Du har fokuserat väldigt mycket på Estonia-frågan, vilket lär framgå med all önskvärd tydlighet inom kort. Här har vi Jonathan Lindström, författare, arkeolog och årets folkbildare var det 2004, 2006 eller 9 eller ja, 2000-tal. Ja, så vi håller koll på dig. Och du är här i egenskap av att du har ju följt Estonia-frågan sen olycksnatten i och med att du blev av med båda dina föräldrar. Ja. Så mer om det sen. Och jag är moderator Lotten Kalenius och jag har det är jag som har bevakat Estonia-frågan för vetenskap och folkbildningsräkning och jag är också anhörig då jag också förlorade en familjemedlem i olyckan. Ja, jag tänker att vi kan väl ta avstamp i förvillarpriset. Vetenskap och folkbildning delar ut årets folkbildarpris och årets förvillarpris en gång om året. Och senast vi delade ut förvillarpriset så blev det delat mellan Henrik Evertsson, journalist som gjorde en dokumentär vid namn Estonia-fyndet som ändrar allt. Priset vi kan också dela med juryn för det stora journalistpriset 2020, då det i sin tur prisade Henrik Evertsson med årets avslöjande. Så, det blev många årets förvillare helt enkelt. Tänker, vad Mattias Göransson, vad har du några tankar kring varför Henrik Evertsson skulle ses som en förvillare? Ja, jag var ju tidigt väldigt kritisk mot den här dokumentären och har skrivit 8-9 artiklar sammanlagt, 2 långa i Filter och ett antal kortare texter på webben. Men jag fick ju det här pressmeddelandet inför tv-serien till redaktionen och fick, som alla andra medier, en liten filmsnutt som man ser det här hålet som man har hittat. Jag var ju skeptisk. Och väldigt... Skulle du kunna förklara vad det är för hål här som vi kan visa till? Jag var skeptisk från början för att jag har förstås följt och noterat att det finns många konspirationsteorier kring Estonia. Jag har också noterat att de aldrig haft något konkret faktastöd. Det har aldrig lett till någonting. Och så kommer någon som har ett väldigt stort, med stora anspråk och säger att man har gjort ett stort avslöjande. Man har gjort ett fynd som ändrar allt, som äntligen ska bekräfta konspirationsteorierna. Det finns ju den här regeln att extraordinära påståenden kräver extraordinära bevis. Då vill man att beviset ska, måste ju vara väldigt, väldigt bra. Så jag kontaktade faktiskt direkt en person med väldigt stor erfarenhet av att bärga och dyka och undervattensverksamhet helt enkelt. Och frågade honom om hål på vrak och han sa ju då att det är inget konstigt, det var en väldigt stor färja och han sa att det kan säkert vara 50 hål under det här vraket. Båtar går sönder när de slår i backen helt enkelt. Så jag tittade på den här tv-serien med den bakgrunden och den här inställningen då, och noterade, för att inte prata för länge då, men dels att den var väldigt försåtlig på ett principiellt plan. Alltså oavsett faktainnehållet i den här dokumentärserien så är den gjord på ett sätt som det finns anledning att kritisera i sig. Man pratar om russinplockning. Alltså han har valt ut väldigt selektivt vad man presenterar och lägger ihop det på ett sätt som om de bekräftar varandra, de här filmen. Men samtidigt har man då valt bort desto mer helt enkelt. Och sen har vi då det konkreta innehållet som ju är kanske det viktigaste då.
Ja, det är ju det som nästan all bevakning har handlat om. Det viktigaste man kan nämna där, det är otroligt mycket som är avfärdat och faktakollat går att avfärda. Men det absolut viktigaste är att det här hålet som man hittar, som ska ändra allt, det framgår ju redan av dokumentärfilmen att det är över vattenlinjen på färjan. Det är inte särskilt stort i förhållande till fartyget. Det är dessutom på en sida av båten som har legat mot botten. Så att Estonia har ju då vridit sig under årens lopp. Så att det enda som hade hänt var att en bit av färjan som tidigare hade legat mot havsbotten nu är synlig. Där har man hittat det här hålet då. Men det är ingenting man säger i dokumentären. Det bara glider man förbi. Det ska jag säga är det absolut största missgreppet i dokumentären. Det finns många andra, men det är väl det viktigaste då, att man har hittat ett hål där det finns en högst trolig förklaring som är helt naturlig och som vi alla vet som är skeptiker. Ockhams rakkniv, det minst komplicerade svaret, oftast det rätta. Vill man lansera ett mer komplicerat svar så måste man först visa varför det enklaste svaret är fel. Men här presenterade man inte ens några bilder på botten eller finns några stenar bredvid. Så jag skrev en väldigt kritisk artikel om den här dokumentären och har fortsatt titta på den här frågan de senaste 2 åren. Ja, och vi återkommer till det. Jag tänker, den stora journalistpris i juryn 2020 har ju också fått en del kritik. Ja. Jonathan, har du någonting? Jag tror att du har lite särskilda erfarenheter där. Ja, nej, men det ligger ju till så här att det var ganska uppenbart så snart man såg filmen att det var ett falsarium det här han presenterade Evertsson med det här hålet som uppenbart då var en skada som uppstått när den slagit i botten. Och det kom fram väldigt snart också att han hade gömt undan annat bevis, andra hål som ännu tydligare visade detta. Och där visade sig också att han har förfalskat material kring bottenkvaliteten då. Att påstått att det var mjuk botten när det trots allt fanns väldigt tydligt dokumenterad hård botten. Så att, och där, jag kom i kontakt med Mattias ganska snart och han hjälpte mig med det här. Därför att jag som anhörig var väldigt orolig över det här. Varför går folk på den här saken? Och då fick jag kontakt med Mattias som kunde hjälpa mig då och förklara vilka misstag som hade gjorts. Och det här är efter att dokumentären har släppts, men innan stora journalistpriset delas. Och då upptäckte jag då att det här programmet var nominerat till stora journalistpriset. Och jag är då ytligt bekant med ett par av jurymedlemmarna. Så att redan ett par veckor, 3 veckor innan priset bestämdes, så var jag i kontakt med och pratade med de här personerna. Och det är ju så att i juryn så sitter alltså mediechefer och nyhetschefer på SVT och det är chefredaktörer och så vidare. Och i det här fallet så var det dels en journalist som har gjort sig känd för att avslöja konspirationer på nätet. Han har väl till och med fått årets folkbildarpris en gång i tiden. Ja, det stämmer att en av förvillarna i juryn faktiskt har tidigare fått utnämningen årets folkbildare. Det är första gången det har hänt i vår föreningshistoria. Ja. Och sen i övrigt så var det en förlagschef som har gjort sig känd för att arbeta för populärvetenskap och så vidare. Så att det fanns ju anledning att prata med de här och prata förstånd med dem. Och när jag pratade då med den här första journalisten, vi hade ett samtal i ett par timmar. Och då är det bra att veta, när det gäller stora journalistpriset, så för att man ska belöna detta, då ska det dels vara så att det får stor uppmärksamhet. Och det kan man ju inte klaga på i det här fallet. Det kriteriet är väl uppfyllt i det här fallet. Och det ska få stora följder, och det har ju fått också. Det har kostat 60 miljoner, en fullständigt onödig dokumentation av raket och undersökningar. Och det är 3 regeringar som har blivit inblandade i detta. Så det är top notch även på den punkten. Men sen finns då den här delen som handlar om att arbetet i sig ska hålla hög kvalitet. Att det ska vara ett bra exempel på undersökande journalistik. Och då är det ju så att ägnar man sig åt att misstolka saker, att föra fram konspirationsteorier väldigt medvetet och dessutom förfalska material, alltså haverikommissionens rapportmaterial har man förfalskat, då blir det väldigt lätt så att man tycker att det där kanske inte skulle få priset. Men jag pratade då med den här journalisten och han
kunde ju inte avslöja vartåt det lutade, men han sa, om vi tänker oss hypotetiskt att han skulle få priset, då handlar det om att han faktiskt hittade ett hål som inte myndigheterna kände till. Och då sa jag, men då kunde han väl lika gärna hitta lite sjögräs som myndigheterna inte har känt till. Och han svarade, ja, fast det här är ju ett hål. Och det borde man väl kanske tänka sig att man har känt till. Ja, men det här, det kan man ju inte ha gjort då, eftersom det här var en skada som uppstått när den slog i botten. Och han återkom till det där hela tiden. Och jag tänkte när vi skildes att, men han måste ju ändå förstå då att, därför att han kunde ju inte avslöja att han verkligen skulle få priset då, Evertsson. Och det var samma sak när jag pratade med den här förlagschefen, att han lyssnade vänligt, och jag berättade ju också om hur konspirationsteoretikerna har trakasserat oss anhöriga i många år också, och hur jobbigt det har varit att det här har pågått hela tiden då. Så att det jag tror har hänt då, att de ändå väljer detta, det är helt enkelt så att de har varit så imponerade utav den här historien, och att det handlar om konspiratoriskt då, om stort fiffel, myndigheterna har lagt locket på, alltså det blir absurda konsekvenser utav detta. Och jag har hört indirekt utav ett annat vittnesmål då från juryarbetet, att det fanns en väldigt drivande person då som sa att det här, vi får inte missa den här chansen, det här är en sån fantastiskt stor grej. Så att och sen får man tänka sig att jurymedlemmarna i övrigt då har varit ganska medgörliga. Om jag ska vara djävulens advokat här, det är ju ändå riktiga tungviktare inom media som sitter. Det är väldigt prestigefullt att få en plats i journalistprisjuryn. De måste ju ha haft en anledning. Det är ju människor som kan journalistik och vad det är sant och relevant. Hur tror ni i sådana fall att om allting är blaj i den här dokumentären? Jag har ju själv suttit i den här juryn under 3 års tid och just avslöjar kategorin. Så jag känner till de här kriterierna mycket väl. Men jag satt ju förstås inte i juryn nu, så jag kan konstatera alltså att det här avslöjar genomslag, kallar man det för i den här juryn. Alltså genomslaget det liksom väger väldigt, väldigt högt. Har det fått ett stort genomslag? Och framförallt, här stod det mot 2 andra nominerade verk som inte hade fått så stort genomslag. Så jag tror att de bländades. De bländades av genomslaget. De såg inte hur potentiellt vansinnigt det beslut kunde visa sig vara. För vad de inte såg framför sig, det var ju att myndigheterna skulle dyka ner, titta på det här, hitta en stor jävla sten bredvid hålet som ju uppenbarligen har skapat det här hålet när båten har landat. Så att vi vet ju idag att det här hålet som de belönade upptäckten av, det var inget fynd som ändrade allt, utan det de har belönat är ju ett stort, det är som ett trollkarstrick. Man viftar med ena handen och så flyttar kaninen med den andra. Alltså, det var ett hål som hade en fullt plausibel förklaring som inte var det minsta konstig eller komplicerad. Det enda som var konstigt var ju varför Evertsson inte visade förklaringen i dokumentären. Det är det enda konstiga. Ja. Och jag tror inte att de i journalistprisjuryn tänkte så långt att här kan ju vi faktiskt bevisligen inom ett års tid tveklöst, det är ingen bedömningsfråga längre. Det är inte sådär, belönade de fel person eller valde de lite fel, utan vi har verkligen bokstavligen belönat någonting som är bara galenskap. Ja, och just den här medvetna förfalskningen och klippa bort bilder, därför att stenen som ligger emot hålet där, några decimeter ifrån, de kan inte ha undvikit att se det på filmerna, Evertsson och hans vänner. Så att, men då tycker jag också att fortsättningen är väldigt intressant, nämligen när man då får förvillarpriset, eller ja, ska vi säga pris i det fallet, förvillarutmärkelsen, så var jag återigen i kontakt med de här 2 jurymedlemmarna och pratade med dem om det här misstaget då, att det här är ju väldigt, väldigt olyckligt att låta honom få priset eller behålla det.
Och det var dessutom så att ordföranden för juryn konstaterade att det hade inte framkommit någonting nytt som fick dem att ändra sig. Och det tycker jag är väldigt talande, därför att det hade egentligen inte det, utan det fanns väldigt tydliga fakta från början som visade att det var ett falsarium. Och då är någonting som har gjort mig väldigt, väldigt besviken, därför att jag ser det som inte bara väldigt obehagligt för just den här situationen, utan också som ett tecken på att det finns allvarliga problem för pressen. Det är att juryn då, med mediecheferna och framstående journalister, väljer att gå undan. De vill inte kommentera, de vill helst bara att det ska tystas och försvinna. När de då har ställt till den här skadan och bidragit till att konspirationsteorier sprids. Det har kostat 60 miljoner när man blir färdig med den här dokumentationen, som är fullständigt onödig. Så att där tycker jag att folk kan göra misstag, visserligen ett väldigt klumpigt misstag i det här fallet, men att man ihärdar och står fast vid att det var rätt att ge priset. Jag förstår inte det. Det blir lite absurt när media alltid avkräver ansvar av andra. Så blir det ju något absurt när man själv inte vill avkrävas något ansvar eller ta, liksom, stå för följderna av saker man har gjort. Ja, jag tänkte att vi kunde... Något som förvånar mig lite. När jag gjorde den här researchen, som sagt, hållit på i 2 år. Bland annat så svepte jag igenom det mesta som har skrivits och rapporterats om Estonia sedan olycksnatten. Och jag har även varit i Estland och tagit del av mycket som skrevs där. Och något som är väldigt tydligt är att i Sverige framförallt, om man jämför med Estland, så var rapporteringen om olyckan just, alltså varför sjönk Estonia, den frågan har egentligen varit klar från den allra första dagen. Den allra första dagen stod det faktiskt klart. Du pratar om estnisk media. Nej, vi pratar om svensk media. Om svensk media. Ja. Mm. Alltså, det kom vittnesmål om att det här bogvisiret hade lossnat helt. Det kom vittnesmål om att vatten hade strömmat in på bildäck. Man skrev i tidningarna att kommer in vatten på bildäck på en sån här färja så blir den instabil och sjunker. Man skrev om andra tillbud, man skrev om konstruktionsfel man upptäckte och så vidare. Och sen så hittar man bogvisiret, sen så gör man modellprov, man gör matematiska beräkningar, man gör tekniska fynd på färjan och så vidare och så vidare och så vidare. Och allt det här har liksom beskrivits i svensk press. Sen har det funnits konspirationsteoretiker och alternativa hypoteser. Det har varit som en liksom sidoström som har liksom ploppat upp lite här och där. Det har varit en självpublicerad bok, det har varit insändare. Det har varit någon insändare på helt konstiga platser som Finanstidningen. Eller... Samtidigt har det varit väldigt mycket skriverier om vad man kallar det för den mänskliga vinkeln. Så att i Sverige har det varit väldigt mycket om offer, om lidande, värja kroppar eller inte, hur har myndigheterna bemött de anhöriga och sådär. Det har varit en jättestark ström. Men vad det gäller olycksorsaken så har de stora nyhetsmedierna i alla fall aldrig egentligen ifrågasatt den. Utan man har haft en linje och så har det kommit in lite kritiker så här. Så det som jag tyckte var fascinerande, det var ju hur... Och extra bekymmersamt, det var ju nu då den här dokumentären kom, hur våra stora, tunga massmedia, public service, Sveriges Radio, Sveriges Television, de stora dagstidningarna, egentligen alla stora svenska nyhetsmedier, utom Göteborgs-Posten av någon anledning, köpte detta och spred detta som ett stort avslöjande och som ett stort fynd och började sprida den här konspirationsteorin. Det tycker, om vi tar jag, det tycker jag är det mest bekymrande. Jag tänkte, för om vi stannar till där lite. Ja. Nu har vi ju lyft frågan till lite mer media generellt här. Och vad tror ni det är för mekanismer som har gjort att det här då, om det nu egentligen var ett luftslott, hela den här dokumentärfilmen, vad var det som hände? Varför blev det sån enormt mediegenomslag? Om det egentligen i grunden inte... Om Henrik Evertsson faktiskt inte hade något nytt. Mattias har något svar på det, men jag vill bara säga en sak från min horisont som arkeolog och historiker. Att det som har chockat mig är hur lite vikt man lägger vid att göra en källkritisk granskning.
och hur man redan när någonting är uppenbart från första början, att man ser att det här kan inte stämma, att man ändå struntar i det utan bara tittar på nyhetsvärdet. Men du som har större erfarenhet. Ja, men jag tror att många av de här nyhetsjournalisterna förstod inte det här kan inte stämma. Väldigt många av dem är unga, oerfarna, och det går väldigt fort. De kanske inte ens har egna minnen av olycksnatten. Grejen är den här frågan, är detta sant, är detta relevant som man ska ställa sig som journalist? När det går snabbt så kan den urvattnas till, är detta sant? Ja, det är sant att någon påstår att det finns ett hål. Det är sant. Mm. Man har liksom glömt att sanningskrav förutsätter källkritik och faktakontroll. Utan man har liksom bara tagit ner det till, ja men det här är ju faktiskt sant, det kommer en ny dokumentär och den presenterar detta som ett stort fynd. Och då rapporterar man bara det och då tänker man så att man har, jag vet inte, att man har ryggen fri lite grann också, man bara vidareförmedlar någonting. Ja, där skulle jag också vilja lägga till att det finns ju den här psykologiska faktorn att man kan ju inte tro att någon bluffar på det här sättet och förfalskar material och klipper och klistrar. Så att den omedelbara effekten, den kan jag ha viss förståelse för. Men sen när till exempel juryn sitter och granskar detta eller de stora tidningarna har fått några dagar på sig, då blir det obegripligt på det sättet, eller förklara som du säger. Man kan ju också förstå, för det har ju inte riktigt kommit någon annan sån här stor dokumentär om Estonia-katastrofen egentligen. Alltså att det var en ganska stor grej i sig att här kommer en dokumentär som ska ta något helhetsgrepp, så ja. Presenterar det ju. Man är liksom. Ja, och den kommer ju. Och att det kan då kännas, alltså, det är väl klart att det är intressant att få se det. Det är ju väldigt synd att det blev. Man bortser från att det kommer på en underhållningskanal då som ägnar sig åt spökjakt. Discovery Plus har inte gjort de största avslöjandena, menar du journalistiskt? Ja, men det var ju faktiskt en av anledningarna till att jag var lite extra misstänksam. Det var ju som du säger, Discovery Networks. Alltså de jobbar inte med journalistik. Okej, vid sportsändningarna, men alltså, det är inte så att de har någon journalistisk redaktion vad det gäller nyheter eller grävande journalistik eller sådär. Och de har ett programutbud då som det är kändisfamiljer och det är folk som kör lastbilar i is eller extremt överviktiga amerikaner och sådär. Så att det är väldigt, och när de har dokumentärer då är det ju dokumentärer av karaktären överlevde Hitler och lever i Sydamerika, låt oss leta efter honom. Så. Var det utomjordingar som byggde pyramiderna? Ja, lite sådär. Men för mig så är det ju konstigt att, ja, men jag vill också påpeka det här att när det här händer hösten 2020 så var det faktiskt en ganska stor diskussion om konspirationsteorier just. Väldigt många av de här stora massmedierna som jag pratade om nyss hade uppmärksammat detta som ett växande fenomen. Men då hade man framförallt tittat på Amerika. Man hade konstaterat det här gänget, det högerradikala gänget runt Trump, och att väldigt många konspirationsteorier florerade där. Och man hade behandlat detta som ett ämne. QAnon och QAnon, Pizzagate. Ja, precis. Den här galningen som stormade den här pizzerian och för att han trodde det fanns demokratiska pedofiler i källaren. Det hade hänt precis strax innan det här. Så det var en stor fråga. Och det var också lite chockerande att man kan sitta och se kritiskt på detta när det är borta i USA. Sen har vi den här den största europeiska färjekatastrofen i fredstid som har berört så många svenskar. När det kommer konspirationsteori om det, då är man helt blind för det på något sätt. Man inser inte att, och det är ju väldigt tydligt i själva dokumentärserien, något som kännetecknar konspirationsteorier och den här typen av tänkande som jag tycker att alla skulle lära sig känna igen. Det ser en journalistisk skildring som på det här sättet lämnar öppet och redovisar en massa olika alternativa förklaringar. Det kan vara en bomb, det kan vara en ubåt, den kan ha sjunkit på det här. Alltså, det finns ett antal förslag. Någonting är mystiskt, säger man bara. Någonting är fel. Så måste man kunna kräva två saker. Det ena är då, okej, innan du lanserar de här förslagen, hur redovisar de den officiella förklaringen? Hur redovisar de vad som är fel med den? Det måste man göra innan man börjar leta efter andra. Men det gör de ju inte.
Det är en lång scen där en av de mest mest klassiska konspirationsteoretiken i hela Estonia-frågan, som har känd sedan den sjönk, som är ordförande för en annan. Han sitter och läser haverikommissionens förklaring. Kort och snabbt, sammanfattningen. Och sen så att det var ordförande för den anhörigföreningen. Och sen säger han då, tyvärr är det inte vad som hände. Och så tar man sig förbi det. Man har inte gått in och sagt att det här stämmer inte, eller de här tekniska beräkningarna är fel, eller det här hållfasthetsprovet är fel, eller det här man går aldrig igenom det där, man hoppar över det. Och det får man inte göra, det tycker jag alla kan lära sig känna igen. Man kan inte hoppa över det steget. Och det andra är ju då att lansera någon flera olika teorier på det sättet, utan att vikta dem riktigt. Vad säger det dig som tittar? Jo, det säger dig att det kan inte vara allt, eller hur? Det kan inte ha sjunkit av fyra olika skäl. Det kan inte vara explosion, ubåt. Den officiella förklaringen nämner man ju inre också. Var det CIA eller... Det kan ju inte sjunka av fyra skäl, okej. Det vet vi. Och då vet vi ju att minst tre av de här är fel. Och vet vi att minst tre är fel, då vet vi också att det är fullt möjligt att alla är fel. Så det enda den här dokumentären säger mig är att jag kan inte veta om något här är sant, för det är en metod som inte är till för att ta reda på det, utan den väcker tvivel, den ställer frågor. Ja. Mm. Ja, vi skulle kunna prata om det här i timmar skulle jag tro. Jag tänkte att vi lite snabbt kan bara ha lite reflektioner på vad får det för följdeffekter när stora mediehusen inte gör de här granskningarna, sprider vidare okontrollerade historier. Om vi tänker till exempel, jag har för mig att du inte egentligen är så himla förtjust att stå och prata om det här. Nej, alltså jag skulle vilja göra precis vad som helst utom att hålla på med detta. Alltså det har gått, jag var en ung man när det hände och nu har det gått snart 30 år. Och om vi tar det på det personliga planet så handlar det om att hur ens anhöriga dör så är det fruktansvärt. Det spelar ingen roll om det är en båtfärjeolycka eller cancer eller någonting. Men man ska snabbt kunna gå vidare till att sörja dem och minnas dem som de var i livet. Och det här har Evertsson och journalistjuryn förhindrat genom, och inte bara för oss som då inte tror på de här teorierna, utan även för de som är så vilsna och förtvivlade som tror att det har skett någonting konstigt. Det är det ena. Att det där är ett övergrepp att bete sig på det här sättet då. Det andra är att jag har själv också blivit väldigt besviken på de här jurymedlemmarna som jag uppfattade som förståndiga och vetenskapligt lagda med någon känsla för samhällsansvar, att de vägrar att backa och säga förlåt, vi gjorde fel. Det där tycker jag är helt obegripligt. Jag tänker också att som alla konspirationsteorier så har de ju en kärna av att samhället rymmer en dold agenda. Det finns dolda krafter som lurar oss. Alltså det är ju, de här får för stor spridning och om media betraktar dem som relevanta så är det, låter ju pompöst, men det är ju förstås ett hot mot vår tilltro till demokratin. Kärnan i den här konspirationen är att tre demokratiska länders regeringar och myndigheter och försvarsmakt och allt möjligt och tekniska institut har beredvilligt och i maskopi i snart 30 år då dolt en medveten planerad sänkning på något sätt. Och ingenting har läckt även vid regeringsskiften eller så? Några, ja, utan om det här man sprider är det som relevant och rimligt så det är ju det där, hur kan vi sitta och titta på rysk knasighet eller amerikansk knasighet och säga det här är farligt för deras demokrati, att man inte kan lita på saker och allt blir orimligt eller allt är lika rimligt. Ja, men om man tittar på det här i Sverige då, vad säger det, vilka är riskerna för svenska demokratin? Det tycker jag man skulle... Det är en väldigt relevant fråga. Jag tänker så här att innan vi ser om det finns frågor från publiken så tänkte jag, har ni någon kommentar på det som pågår nu? Det är ju en pågående rättsprocess där Henrik Evertsson och hans filmare, de blev båda fällda i tingsrätten.
Ja. Fick lite... För gravfridsbrottet då. För gravfridsbrott, precis. Och fick dagsböter för det. Mm. Både de och åklagaren överklagade detta. Så att det ska tas upp i hovrätten igen. Åklagaren... Du pratar om, det tar aldrig slut. Det har snurrar. Ja, och vi har ju då den slutgiltiga dokumentationen också. Sen så har vi fått uppleva hur ska vi säga, piratexpeditioner åker ut och dyker på vraket också. Då, Margus Kurm och så vidare. Så att det här... Tack vare den här flatheten och dumheten hos mediecheferna i juryn, framförallt skulle jag säga, och sen medierna i övrigt. Det kommer säkert fortsätta och man ska tvingas höra de här dumheterna åratal framöver. Vad jag hoppas är att ändå luften går ur det hela något. Ja, det får man väl verkligen hoppas. Det är det Haverikommissionen hoppas. Nu bygger de upp en databas och en allmänt tillgänglig dokumentation. Jag såg häromdagen så släppte esterna en fantastisk 3D-modell av exakt hela fartyget, både invändigt och utvändigt. Du kan vrida och vända på den, du kan gå in. De har släppt en fantastisk 3D-modell av hela botten som den är skannad. Du kan själv titta på bottenförhållanden och stenar. Och otroligt fin, bra dokumentation. Och det de hoppas är ju då att när den här dokumentationen blir tillgänglig och mer pedagogisk så ska det stävja de här konspirationsteorierna. Jag är inte säker på att det funkar, men det kan man hoppas på. Vi hoppas på det och vi hoppas att vårt panelsamtal här gör att hela mediasverige tar sig i kragen. Och det är det som kommer hända nu, va? Utan nu är det kritiska granskningar som vi kommer se överallt. Toppen. Har vi några frågor från... Okej, Johanna. Vi avrundar först här. Då vill jag tacka Mattias Göransson och Jonathan Lindström så mycket för det här samtalet. Tack. Kul att vara med. Tack så mycket.